komma till domkyrka denna fredag kväll. Jag läser ur Psaltaren 31. Till dig, Herre, tar jag min tillflykt. Svik mig aldrig. Du som är trofast, rädda mig. Lyssna på mig. Skynda till min hjälp. Var min klippa dit jag kan fly. Borgen där jag finner räddning. Ja, du är min klippa och min borg. Sen vill vi skicka med denna välsignelse ikväll. Herren välsigne dig och vara dig en trygg klippa. Herren lyfter bort dagens oro och ger dig en lugn sömn denna natt. Herren bevare dig och det dina nu och alltid. Amen.